Välkomna till Sinnesro i Kristine kyrka. Idag som en webbsänd gemenskap. Bönerna som vi ber gemensamt här, de kommer finnas så ni kan be med på bildskärmarna. Vi kommer sjunga två psalmer och även de texterna finns med. Det är 769 och 190. Vi kommer ju att läsa och be böner här framifrån och tända ljus. Och ni som är där hemma, ni kan också tända ett ljus och formulera era böner. Och vi tar med de bönerna i våra böner här senare också. Musikerna är också varmt välkomna hit idag. Det är elever från Södra Vätterbygdens folkhögskola. Varmt välkomna. Så lyssnar vi till kyrkklockorna. Go away. You ring the sun up.
Då får vi tillsammans be våran inledningsbön. Sanningen gör oss fria, sanningen och nåden. Låt oss därför med frimodighet kännas vid vår verklighet, sådan den är på gott och ont. Här är jag som den jag är och känns vid min verklighet, utan att förstora eller förminska, utan att försköna eller förfula. Inför dig, min Gud, döljer jag ingenting. Låter ditt läkande ljus falla in över skam och skuggor. Din nåd och ömhet är oändlig. Du låter ditt ansikte lysa över oss med rening, upprättelse och liv. Amen. Nu får vi sjunga psalmen 769 tillsammans. Nära vill jag leva, nära dig min.
I den kristna traditionen finns bilden av ankaret som en symbol. En bild för det hopp som vi har i Jesus Kristus. Hoppet att Jesus räddat mig, finns med mig i livet. Och att jag och vi alla får ha en evig och levande relation med honom om vi vill. Det står i Hebreerbrevet, det 6:e kapitlet. Detta hopp har vi som ett tryggt och säkert själens ankare. Jesus är hoppet, ett tryggt ankare. Nu under pandemin så har det för många blivit tydligt att det vi tidigare tagit för givet och självklart nu är annorlunda. Gemenskapen med andra människor, kommunikationen med andra, att ha en arbetsplats att gå till, ja, en inkomst, tilltron till vår egen förmåga att klara allting. Allt det här har fått sig en knäck nu under pandemin. Stabilitet och förutsägbarhet i livet, ja, den är inte så stor just nu. Det har blivit tydligt att vi alla är beroende av varandra och att vissa falska tryggheter behöver omprövas. Den här bilden med ankaret, ja, det är ju det som är bra med ett ankare. Det är ju att det går att fira upp det i båten och ta med sig ankaret till en ny plats. Och vi kan alla ibland behöva söka efter de ställen och de livsbetingelser som är livgivande och kan skapa en ny mening i våra liv. Vi kan ibland behöva söka nya erfarenheter och lämna det gamla bakom oss. Det är att vara i process och växt. Livet som vi lever, det leder oss ut på nya vägar och nya erfarenheter. Det står i Apostlagärningarna 27 om Paulus och hans missionsresa, att de hade ankrat upp utanför Kreta. Men sen lättade de ankar för att segla vidare längs med kusten för att hitta till nästa hamn. Och det kan vara en bild för oss att vi kan också behöva kasta loss och lita på att vi också hittar nya ankringsställen. Jesus, vårt hopp, han finns med oss i vårt liv. Och det fästet sänker vi djupt ner i livets botten. Och det håller oss trygga i livets olika väderlekar. Och ibland när vi ligger still där med ankaret sänkt, ja, då kan vi ligga lugnt på ytan och driva. Det kan bli vila och återhämtning i den lugna viken. Men just nu och för någon annan en annan gång så kan det vara att vi måste lätta ankar. Det kan göra att man utsätts för väderlekar så man blir rädd och osäker. Men vi har med oss Jesus i livet. Och på de överfarter eller seglatser och färder som vi håller på med, där vi inte vill stanna, där vi inte vill ligga still, ja, där finns ankaret på sin plats i båten. Och när vi närmar oss land, när vi behöver ligga still och vila oss, ja, då lägger vi i ankaret och det gör oss trygga. Förändringarna som vi har just nu, de kan kännas hotfulla. Och vi behöver hoppet mer än någonsin. Vi behöver lita på att Jesus finns med oss. Och att vi även i dessa tider har en levande relation med Jesus.
Många längtar efter den där trygga hamnen just nu. Vila och återhämtning. Att få komma tillbaka till det lite mer vanliga. Den här stunden får vi stanna upp och låta musiken, bönerna och mötet med det gudomliga ge oss kraft. Gud möter vår utsatthet och längtan och ger oss kraft att möta morgondagens utmaningar. Thank you.
Då får vi tillsammans be våran förbön. Gud, du vet hur vi dömer oss själva. Tack för att du ser med kärlek på oss och vill ge oss mod att våga älska. Ljusen som brinner här är vår ordlösa bön till dig. Gud, du hör alla våra böner, allt det som vi bär på just nu. Vi ber med dem av oss som kämpar för att orka leva. Och för dem av oss som är närstående och plågas av oro och maktlöshet. Du känner vår smärta och oro inför hur livet ska gestalta sig i framtiden. Gud, du vet hur sjukdom och beroende kan hota våra liv. Just nu påverkas vi och hela samhället av coronapandemin. Gud, vi ber för det av oss som tvingas leva i ensamhet, i omsorg om oss själva och våra närstående. Gud, du vet att många av oss är rädda för att närstående ska dö i sjukdomen. Andra är rädda för att förlora jobb och ekonomisk trygghet. Gud, du vet vilka bland oss som blivit utsatta för övergrepp har blivit utnyttjade. Hjälp oss att inte ta ansvaret för det onda som andra människor har gjort mot oss. Och hjälp oss att dela vår smärta med någon så att vi åter kan känna hopp. Gud, ofta är vi rädda för att inte vara bra nog, både inför dig och våra medmänniskor. Hjälp du oss att se att vi är älskade, inte för vad vi gör, utan för vad vi är. Gud, du vet att vi bär på händelser där vi svikit oss själva och andra. Låt inte smärtan i de minnena skrämma oss till tystnad. Så får vi be med Margareta Melins ord. Kom till din ro, min själ. Kom hem till dig själv, till ditt innersta rum, din heliga mitt. Mitt i ditt kaos finns ro, en källa av ljus, en förblivande frid. Så får vi tillsammans be vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Och så fortsätter vi med att sjunga psalmen 190. Thank you.
Låt oss be sinnesrobönen tillsammans. Gud, ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra, mod att förändra det jag kan och förstånd att inse skillnaden. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Lord, please hear my prayer. In the morning when I rise, it's your servant now for glory. Oh dear.